Mina damer och herrar, ingen ska behöva hitta på ett läkarbesök för att slippa läsa högt på lektionen. Ingen ska misslyckas på ett prov för att man inte fick eller vågade använda hjälpmedel. Ingen ska avstå från studera till sitt drömyrke för att en funktionsvariation gör studierna för tuffa. Kort sagt, dyslexi och dyskalkyli ska inte hindra någon för att leva sitt liv. Utan alla måste få samma möjligheter att utveckla sin fulla potential utifrån sina unika förutsättningar. Det är dit vi måste nå. Hur ska vi lyckas med det? Ja, det är det som vi ska diskutera idag. Det är verkligen glädjande att se så många kloka och kunniga personer här idag på dagens hearing, den andra i ordningen. Jag vill redan nu passa på att tacka er för att ni har valt att delta idag och att ni delar med er av era kunskaper och perspektiv. Jag hade själv lyckan att få bra stöd under mina studier, både på gymnasiet och universitetet. Och det är jag såklart oerhört tacksam för. Jag är också tacksam för att leva i en tid där vi vet vad dyslexi är. Det finns forskning, kunskap och förståelse. Det är många före mig som inte haft den turen. För några decennier sedan så ansågs barn och ungdomar med dyslexi som dumma och lata. Idag finns en fantastisk hjälpmedel för dyslektiker. Den tekniska utvecklingen har kommit långt. Men vi har fortfarande en bit kvar innan alla får den hjälp som de behöver på det sättet som passar just deras behov. Jag har förstått att det kan variera mycket från skola till skola och region till region, om man får stöd eller inte. Jag hoppas att dagens hearing ska ta oss några steg närmare målet. Att alla barn och unga ska få chansen att utvecklas och lyckas i skolan och i livet. Återigen, stort tack för att ni är här. Varför då dessa olikheter i bemötandet mellan skolor, inom, mellan kommuner? Varför ser det så olika ut? Varför blir det ibland, som en del föräldrar säger, ett lotteri om man ska få en bra utveckling i skolan och ett bra bemötande eller inte? Behöver vi nya lagar? Nej, tror inte det. Skollagen är ryggraden i de regler som omgärdar utbildningsområdet. Och så finns det förordningar och föreskrifter och allmänna råd. Men det är ju kommunen och skolan som ansvarar för hur man faktiskt arbetar. De som inte är nöjda, de vänder sig till Skolinspektionen som ju utövar tillsyn över skola och förskola. De ärenden som kommer in till Skolinspektionen, så som man kan ta del av dem, visar att skillnaden mellan den juridiska kartan och den pedagogiska verkligheten är stor. Skollagen föreskriver i sitt kapitel 3 att alla elever har rätt att få den stimulans som de kräver för att uppnå de mål som finns i skolan. Har man en funktionsvariation som gör det svårt att uppfylla olika kunskapskrav, då ska man få det stöd som behövs för att motverka de hinder som kan uppstå. Varför denna klyfta alltså, mellan juridisk karta och pedagogisk verklighet? Ligger problemen på ekonomisk nivå? Många talar om resursbrist. Ligger det på organisatorisk nivå? Ligger det på pedagogisk nivå? Vi vet ju att det finns skolor och kommuner som lyckas väl. De är inte rikare än andra. De har inte mer pengar än andra. Det måste alltså finnas ett sätt att hantera de här problemen så att vi inte har den ojämlikhet som finns idag. Och vad kan vi då göra?
Hur kan vi vända utvecklingen? Tanken med den här hearingen är just att vi inte ska ägna oss åt pajkastning eller skylla på varandra, utan att vi ska fundera seriöst på hur vi kan åstadkomma bättre likvärdighet i skolor och i kommuner idag. Men sen har vi också indikationer från internationella undersökningar som också visat på olika sätt att andelen elever som har låga resultat har ökat. Och andelen elever som har höga resultat, högpresterande elever, har minskat. Så det verkar som vi har ett system som inte fungerar riktigt optimalt. Och ändå var det svenska utbildningssystemet bland de bästa bara för 20 år sedan. Så att, vad är det som har hänt? Det är inte bara... Det är liksom hela systemet, det är inte bara särskilt stödet som brister. Men om hela systemet är svag så kommer de elever som är mer sårbara att drabbas först. Så det kan vara också en förklaring. Och de här internationella undersökningarna handlar om då läsprestationer, läsresultat i PISA och PIRLS. Och det har man sett över åren att det är en... svag utveckling, även om du har vänt det sista gången, vilket är positivt. Och många utbildningssystem gör detta ganska, det är inte bara en högtravande liksom ideal, utan man gör det väldigt konkret genom att faktiskt följa upp hur det går för dessa elever. Man identifierar de elever som är i riskzon, som har kanske låg fonologisk förmåga i förskolan, och sen följer man dem. Lyckas de? Lyckas vi liksom lära dem eller inte? Men samma sak kan vara också för andra grupper som kan vara i riskzon, som riskerar liksom att drabbas i ett system som inte är likvärdigt och jämställt. Så det är också någonting som vi inte gör i Sverige, eftersom vi identifierar dem inte. Det finns också ett motstånd att göra det, för att man argumenterar om att det skulle kunna vara integritetskränkande. Så det är också något som vi måste diskutera och fundera på, hur kan man göra det på ett sätt, för att de andra länderna gör inte det på ett sätt som uppfattas som integritetskränkande, för att det är anonyma uppgifter och det är inte något som stämplar någon, utan det används bara för att utvärdera systemet, om systemet fungerar. Och i ett land som har detta, till exempel är Ontario, som är en system som har väldigt goda resultat, och där de följer upp systematiskt hur man lyckas minska glappet mellan de som är i riskzon och de andra eleverna. Och de har varit framgångsrika med detta. I och med att man sätter upp det som en målsättning så kan man upptäcka om systemet fungerar som det ska eller om man ska göra saker på ett annat sätt. Så det, den här bristen på fokusering på dessa målsättningar av likvärdighet är något som man skulle kunna förändra. Men det kanske finns också motstånd mot detta att synliggöra dessa grupper. Så det måste vi också kanske titta på och tänka på hur man kan göra. Vi gjorde ju ett antal strategiska steg. Högskoleutbildningarna som Läsutveckling Kronoberg och Linnéuniversitetet hjälpte oss med var ett steg. Skoldatateket tog sen över och gjorde processutbildningar för lärare ute i organisationen. Jag vet inte hur många år vi håller på fortfarande. Ja. Alltså det gäller att hålla i och hålla ut i många, många år för det här. Och sen så, nu har vi ju ändå en lärarkår som är rätt så flyttar rätt mycket på sig. Och det gör ju också att vi får hela tiden hålla ut i olika saker. Sen har vi Helsingborgsmodellen. Vi började inte med att skriva. Vi började med att ha en utbildning. Och jag tyckte den var så bra. Så jag uppmanade Anita tillsammans med sina kollegor. Skriv en bok hur ni gör. För det blev en liten handbok som man som pedagog kunde använda sig av. Som är jättestrukturerad. Och vi har 50 ex med oss om ni vill ha. Vi kan sprida den. Vi fick dem faktiskt recenserade i någon facktidning och det kändes ju rätt så spännande att den uppmärksammades. Och sen har vi språkträffar, utbildningar och kartläggning av språkutveckling i förskoleklass. För här är ju ett mellanled som nämndes tidigare.
att vi gör de här avbrotten som inte gagnar barnen. Men det gagnar väl kanske någonting annat då. Men ur ett barnperspektiv så är det inte bra med alla de här överlämningarna. Och vi lägger mycket energi på dem istället för att vi hade haft kontinuitet i det. Och sen så läslyftet naturligtvis som bedrivs idag. Sådär, jättetack och stort tack för det här arrangemanget också. Det är bra att så många samlas för att se hur vi kan ta de nödvändiga steg vi har framför oss. För oss har det varit en grundläggande prioritet från början att försöka stärka det tidiga stödet. Och med tidigt stöd så menar jag alltså både vända kurvan av när vi ger stöd, extra stöd för den som behöver det, inte minst för läs- och skrivinlärning men också för andra grundläggande kunskaper tidigt. Idag ger vi fortfarande mest dokumenterat stöd i grundskolan i 9:e klass enligt uppföljningarna. Vi ska vända det så vi har en tonvikt i stödet tidigt, att man förebygger små problem innan de hinner växa till stora hinder i många ämnen. Men också tidigt i betydelsen att det ska kunna gå snabbt mellan att man identifierar ett behov av stöd och att insats sätts in. Vi har haft mycket fokus under de senaste åren på nya mätpunkter i skolan. Och som ni säkert hört från exemplet i Helsingborg så är det viktigt att använda sig av olika former av screening eller metoder som blir likvärdiga som säkerställer att man ser elever i behov av extra stöd, men det viktigaste är ju att detta kommer till användning, att eleverna sen får det stöd man behöver. Mätpunkten i sig är ju ett verktyg för att nå behovet. Anledningen till att vi har den här prioriteringen är ju att vi vet att man tidigt sätter kulturen av att vi lär oss på lite olika sätt och att vi ibland också kan lära oss olika saker olika snabbt, att vi behöver olika verktyg genom vårt lärande och ofta genom hela livet. Det sätter en kultur som är mycket bättre för eleverna, både som enskilda individer och som kollektiv, än tron att specialpedagogiska insatser först ska komma under skolans senare år. Jag vet till exempel från de uppföljningar och den forskning som Mara Westling-Alodi har genomfört, jag tror hon har presenterat den här också, eller diskuterat den här också, att det fortfarande lever kvar en idé i delar av svensk skola att tidigt stöd kan vara utpekande. Vi tror att det är precis tvärtom. Att tidigt sätta kulturen av att man ska få det stöd man behöver är mindre utpekande än om insatser kommer in först när högstadiet närmar sig och betygen är på plats. Du har också så mycket större chans att slippa situationer där självförtroende och självkänsla bryts ner under flera år innan eleven får det stöd man behöver. Hur gör vi då detta? Hur verkställer vi den här prioriteringen? Ja, en viktig del är att införa det vi kallar för en läsa-skriva-räkna-garanti. Och det bygger ju på de erfarenheter som man till exempel har i Helsingborg och i andra kommuner och huvudmän som jobbar med ett medvetet arbete i förskoleklass och lågstadie med att identifiera elever i behov av stöd och se till att insatser sätts in. Under året i år implementeras de nya delar i läroplanen som handlar om läs- och skrivarbete i förskoleklassen. Och vi lägger fram lagstiftningen om en ny läs- och skrivräknegaranti till riksdagen för att få igenom en lagstiftning som gäller för nästa år. Den garanterar ett starkare stöd, den ger ett starkare mandat till lärarna att se till att stödet kommer på plats och kräver att man avgör stöd tillsammans med specialpedagogisk kompetens. Vi kommer säkert diskutera vidare exakt vilka effekter vi kan förvänta oss av det. För att den ska fungera så behöver vi också lärare med specialpedagogisk kompetens. Och där har vi jobbat både med att få fler som är speciallärare eller specialpedagoger, men också få fler specialpedagogiska verktyg hos varje lärare. Tittar vi på de bästa skolsystemen i världen så har de både och. Vi har utökat möjligheten att läsa till speciallärare inom lärarlyftet. Så att alla inriktningar på att bli speciallärare går att läsa inom lärarlyftet gick inte tidigare. Vi har förbättrat villkoren för att läsa inom lärarlyftet. Vi har faktiskt 10-dubblade ansökningar. Det är mycket bra för att få fler som är speciallärare. Vi ger nu också stöd till huvudmän både för att anställa speciallärare men också för att till exempel kunna sätta in vikarier under tiden någon av de befintliga lärarna läser till att bli speciallärare. Det är så svårt att säga. Det finns inga ursäkter i den delen som handlar om att man har brist på resurser, utan man kan få det stödet för att säkerställa att man har tillgång till speciallärare.
Och så rullar vi ut ett stort nationellt skolutvecklingsprogram som handlar om att sprida grundläggande specialpedagogiska verktyg eller specialpedagogisk kompetens bland fler lärare. Det bygger på samma metodik som vi använt i matematiklyftet och läslyftet, och målet är att det ska bli lika stort som matematiklyftet har varit. I höst så räknar vi med att ungefär 7000 lärare går in i den första fullskalomgången. Där alltså några lärare blir handledare, får en djupare kunskap och sen kollegialt arbetar med att fortbilda sina kollegor i de grundläggande verktygen. Så vi är på och arbetar för att vi ska säkerställa att elever får det stöd man behöver. Att man i möjligaste mån ska få det redan under grundskolans tidiga år. Att man identifierar elever behov av det och sen garanterar det stöd man behöver. En sista sak jag vill säga om behovet här. Det är ju att detta är en del i ett större arbete för att garantera en större likvärdighet. Jag är övertygad om att bland er så finns det många exempel på där skolan i Sverige brister i likvärdighet. Goda exempel där man lyckas bra och exempel där man inte alls lyckas lika bra. Vi har i grunden all kompetens vi behöver i det svenska skolsystemet, men det sprids dåligt. Det är därför man behöver bygga system. SPSM är en del av det systemet. När vi ser framåt så har vi skolkommissionens förslag om en stat som är mer närvarande, som stödjer kommunerna och de andra huvudmännen och säkerställer att vi garanterar en större likvärdighet. Både genom regional närvaro och genom att ta en större ansvar för en likvärdighet i skolans finansiering. Skolkommissionen, som ni vet, levererade sina slutsatser tidigare i år och jobbet nu är att få den riktningen som profession och forskning där pekar ut verkställd under mandatperioden. Tack. Tack. Tackar. Mats Nilsson, jag är förbundsordförande för Sveriges skolledarförbund och jag var en av de kommissionärer i skolkommissionen. Jag tycker att om man lyssnar på Helsingborg här idag så kan man säga att det är den modellen egentligen som skolkommissionen har lagt fram i sitt slutbetänkande som heter Samling för skolan. OECD, precis som vår utbildningsminister sa, så konstaterar ju att i Sverige skiljer vi oss radikalt från andra länder eftersom vi sätter in stöd så väldigt sent. Vi sätter in det i högstadiet när vi egentligen borde sätta in det mycket tidigare. Skolkommissionen har lagt ett förslag om nationella målsättningar. Det innebär att man i förskoleklassen ska ha en nationell målsättning som innebär att alla barn som går i förskoleklassen, vilken nu är obligatorisk, ska kunna ha en läs- och skrivförmåga eller en läsinlärning och en läsförståelse. De barnen som inte har det när de slutar i förskoleklassen tar man då hand om i årskurs 1 och ger dem en adekvat insats. Det Gertrud Ek tog upp här från Helsingborg ser vi också en oerhört viktig, vi pratar nu inte om specialpedagogik utan vi pratar om en grundläggande kompetens hos läraren. Att lågstadieläraren har en grundläggande kompetens i läsinlärning, det som vi tidigare hade i Sverige men som vi har tappat under flera år. Får vi tillbaka den, vilket vi nu har i den nya lärarutbildningen, nu kommer det ta några år innan vi får ut de lärarna. Då kommer vi att gå tillbaka till en situation där vi väldigt få elever riskerar att hamna utanför om man börjar sin tid i årskurs 1 eller i förskoleklass i vårt land. Va? Jo, vi ska bidra till en likvärdig utbildning och det försöker vi göra på olika sätt. Men jag tänkte bara kort nämna någonting som jag tror och som vi tycker är oerhört viktigt att jobba med. Och det är en sorts grundinställning till de här frågorna, ett förhållningssätt eller en attityd. Som jag tror är väldigt viktigt att man försöker jobba mycket med att få ut i skolsverige. Och det handlar just om det vi har pratat om idag, men utifrån olika perspektiv. Att se olikheter, mångfald som en tillgång. Och inte bara säga det, utan faktiskt se det som en tillgång att vi är olika och olika funktionsförmåga för olika funktionsvariationer. För om man skulle lyckas med att få det förhållningssättet och kombinera det med också att förståelsen av att de insatser som är nödvändiga för vissa elever, barn, unga och vuxna. Det är nödvändigt för att de ska kunna utveckla sin fulla potential. De insatserna, de är ju så fantastiska för de är bra för alla. Och om man hade det förhållningssättet, då skulle varje skolledare, varje lärare uppleva att när man får ett barn som på något sätt är lite annorlunda än andra
Och det är vi ju alla egentligen. När man skulle få ett barn med läs- och skrivsvårighet exempel, ska man säga ja, nu får vi möjlighet att utveckla kvaliteten i hela vår verksamhet. Så det förhållningssättet tror jag skulle leda långt om vi lyckades föra in ännu mer i skolsverige än vi har idag. Då lämnar jag ordet till dig. Men då en fråga som är så tydlig efter den här panelen och efter de samtal som vi har är ju hur förändrar man då attityder, förhållningssätt och kultur? Och det är självklart ett regelverk att Skolverket har de allmänna råd som de har. Att läsa, skriva, räkna garantin kommer på plats, det är viktigt. Men det finns en diskrepans mellan regelverk och vad som väl kan hända ute i varje klassrum och på varje skola. Då är det såklart så att uppföljning och tillsyn är viktigt. Vilka frågor du ställer till en rektor som huvudman, vad Skolinspektionen granskar, ja, det leder också till vilket utvecklingsarbete du gör på en skola. Men när du ska ta nästa steg i att faktiskt komma till rätta med attityder eller bygga en ny kultur, då handlar det ju om det kollegiala samtalet. Det är ju där det sker. Det är klart att du har en helt... Har du talat med en kollega som just skaffat sig en djupare utbildning i specialpedagogiska verktyg om hur jag ska använda detta i mitt klassrum, så går du in i ditt klassrum på ett annat sätt än om du känner dig obekant med situationen, har hört någon säga någonting om eleven, bara har fått en information om att eleven har dyslexi men inte fått något stöd i vad jag faktiskt ska göra för att möta eleven med dyslexis behov. Det är liksom två helt olika lärarsituationer. Och det är det som är bakgrunden till fortbildningssatsningen specialpedagogik för lärande. Att du faktiskt ska få en situation där lärare sitter ner tillsammans på samma sätt som man i matematiklyftet delade modern matematikdidaktik med varandra. Att man här delar specialpedagogiska verktyg och grundläggande specialpedagogisk kompetens med varandra. En av de kommunalråd som liksom gått före, som gjort den här typen av kommunal insats tidigare, hon beskrev det som att vi kommer inte nå situationen där alla alltid gör rätt. Men om vi i vart fall kan komma dit att vi slutar göra fel, så har vi kommit väldigt långt. Jag tycker det är precis det du beskriver. Någonstans handlar ju om den här enkla tanken innan jag står där framför kopieringsapparaten igen. Innan jag en gång till säger och först får göra det skriftliga provet och sen det muntliga. Att du någonstans där innan har stoppet som och eftertanken som kommer av att det här är någonting vi diskuterat kollegor emellan. Så ska man nå det där sista steget efter regelverk och tillsyn, så handlar det om det kollegiala samtalet. Det är där kultur i slutändan formas. Så det är därför jag har försökt återkomma till det. Och det är därför jag tycker det också är bra om fler uppmanar skolor och uppmuntrar huvudmän att vara del i specialpedagogik för lärande. I höst är det 7000 lärare som går in i det. Så det är en bra första fullskalår, men det kommer behövas fler som går in i det.